låt. Hjälp mig den här! Tjuvarna snart. Tjuvarna snart. Här sitter vi och ska reagera på Melodifestivalen. Oväntade akter. Jag heter Julia. Och jag heter Julia Lyskova Fränfors. Och det handlar om oss och Mello. Oh my god, det gör det. Och ni hänger med. Nu åker vi. Thomas Leving och melodin heter Tjuvarnas natt. Spännande melodin. Inte ful. Det är midnatt och du har somnat. Tror att du är säker bakom. Oj! Jag betackar mig. Gud, vänta, förlåt. Nej, jag vill du har somnat, du tror att du är säker och han har på sig handskar. Ja, men inte på den tiden var det annorlunda, ja. Julia. Jag kom loss av bom. Det här är Freud. Han är otrolig. Tjuvarnas natt. Nu är den här. Vakta din skatt. Var den en natt som en katt. Vakta din skatt. Tjuvarnas natt. Hjälp mig den här. Tjuvarnas natt. Tjuvarnas natt. Vad är det för instrument? Vet du vad jag måste säga nu? Så cred, snygg, fucking så snygg, cred. Art deco möter 70-tal möter Hawaii. Vänta, förlåt, så här vill jag att mitt vardagsrum ska se ut. Jag vet. Det här, så här, den här låten, vi kommer till hur oväntad den är. Den här fucking designen. Sätt. Inte oväntad sätt, i en lägenhet på Östermalm. Fem rungande plus. Älskar här, vilka element. Det är olika. Han sjunger otroligt. Vi älskar det här. Mm. Okej, lyssna på texten nu. När jag öppnar dörren till ditt hus. Det här med skatten. Vänta nu. Han vill bryta sig in när man tror att man är säker och ligger och sover. Ja. Och har nu öppnat dörren till huset. Vad kommer hända? Byxornas passform är ballongbralla. Vet du vad jag älskar också? Det här är vad jag vill se i Mello. Rörelserna. Nej, men alltså, kamera ett! Ja, kamera två! Och små, du vet, såna här. Alltså det är små ansiktsspasmer som är otroliga. Jag vill att han ska vara på väg till min skatt. Han får skatten gratis. Han behöver inte smyga. Skatten ligger framme. Dörren är inte ens låst. Och han sjunger så jävla bra. Nej, men sjunger han så jävla bra, Julia. Han sjunger väl okej. Han sjunger jättebra. Du är då snabbt. Nu har han gått in. Julen som steg. Oj! Åh, vad bra det var! Gud, vilket bra slut! Cliff fucking hanger! Tack för allt, och då menar jag allt. Det här var... Om ni inte har förstått det så gillade vi den. Vänta, den här scenen är så vacker. Jag vill inreda med det här. Men hur oväntat var det? Alltså, eftersom att han sjunger om att han ska byta sig in hemma hos någon och ha vantar och ska ta en skatt. Hade ju absolut blivit debatter om idag. Det är alltid tjuvarnas natt någonstans i Stockholm. Men det borde vara väntat idag med en sån röst som han besitter. Otroligt. Mm, jag gillar ju blonda killar. Vad gör han idag? Thomas Leving heter han. Och han är faktiskt här idag! Gud! Oväntat. Ja, idag är det oväntat för att på alla sätt. Nej, men alltså dekoren så hade kunnat komma idag också. Jo. Fast, ja, dekorerna kanske, det men hade... det görs inte. Jag saknar gamla Melodifestivalen. Mm. Nej, men det var så bra. Alltså, det var genomtänkta låtar. Det var vackra melodier. Hur oväntat skulle det vara att se det här idag är 10. För man ser inte såna här bra grejer. 9. Ja, jag håller med dig, Julia. Tjuvarnas natt.
Är det tjuvarna snabbt? Då åker vi! Baby goodbye, baby farewell, I don't wanna lie, 'cause we can stay together, my friend. Älskar den här låten! Jag kan, alltså det här är lite, alltså, den här låten har spelats. Du vet, jag lyssnar på den än idag. Hej! Det var en i den här EMD-gruppen. Nej, alla tre! Det är EMD! Det är alla tre! Det är EMD! Nej! Ja. Gud vad länge Erik, sedan. Marcus och Danny. No, no. Don't even miss when love is ready. Vänta, vet du vad jag gillar med det här? Den här sjunket nu. Åh, oh, det är så jävla göttigt! Kolla vad snyggt sjunker. Vet du, det älskar! Krävs, det krävs benmuskler och magmuskler för att sjunka på det här sättet. Det är inte så. Kan du bara säga att du tycker det här är en otrolig låt? Den är så här mörk, sexy, lite cabaret. Ja, men jag blir jävligt glad. Ja. Jag blev på gott humör. Ja. The picture is gone. Åh gud, sassy girl. The picture is gone. Den, Erik och Marcus. Not even long because you're gone. Det är svag för såna marschpinnar. Ah. Pam. Och ser du, här har du så här också, då har du de är duktiga. Här har du övat koreografi. Mm. Det är ganska liksom, det är inte för avancerade steg, men de ligger tätt och gud att jag dansar. Bra teknik, jag ser hur de liksom låsta rörelser. Ah, det är så sexigt. När de går så där. Gå lite så här. Trollkarren från Oz. Kamera här uppe. Det är ändå ett grepp. Det är ett grepp som man saknar. Ja, verkligen. Mer kamera uppifrån. Är det E-Type som dansar bakom? Martin i egen hög. Ja, lyssna nu, lyssna nu. Ska vi lära oss hela den här dansen? Rys, rys, rys. Cringe! Nej! Det kommer fram en liten... Får man frästa med en ros? Gud, men du har ju Dannys röst. Otrolig. Jag har alltid sagt... Jag hade jobbat på Danny! Jag upptäckte honom! Det här... Fläckfritt. Men är det oväntat? Det oväntade är ju ros. Jävlar. Det är inte oväntat att det piggar upp. Det är jättehärligt. Jag älskar det här. Jag tycker det är fantastiskt låt. Alltså, jag lyssnar verkligen på det. Turn it down a notch. Jag vet inte, den här låten har gjort mig. Åh! Bästa jag har hela mitt liv! Fantastiskt! Så! Alltså jag kan inte förklara nog hur mycket jag lyssnar på den här låten. She's crying. Den förändrar ditt liv, eller? Får man säga att den är odödlig? Visst. Mm. Mer paraply i tv och snurras ska det kunna. Och vet du vad? Det ska lutas. Det ska lutas. Det ska dras över och gå för det. Om du är kille. Ta på dig frack, kavaj, kostym, ha en käpp. Done. Jag skulle inte bli en sekund förvånad om det här var ett bidrag i året. Men jag har en tanke. Shoot. Det finns inga killgrupper kvar. Det oväntade har varit att se en trio med killar. Jag tycker att EMD ska gå tillbaka. De har en. Återföreningsturné. Nu kommer nästa. Du och jag. Oh yeah. Oh, jävlar, nu är det Günther. Nej, är det det? Ja. Det där är inte riktiga Günther såklart. Det är som att det är riktiga Günther. Nej, det är inte riktiga. Det är som att det är riktiga Günther. Den där stilen, det kommer du ihåg när man lockade håret innan och inte bortspärrade?
Vad fint det blev. Vad fint det blev. En kitar har man inte testat på. Du, jag tänkte det. Det skulle vara perfekt jag vill ha det. För dig. Vi skulle det. Ja. Jag är född med upp till dag. Alltid ADHD. Piano, gitarr, samtidigt. Gud, där ska du. Och ska jag stå med en sån liten palettklänning. Det här påminner mig bara om alla sådana regler. Det är väldigt mycket det soundet. Någon kille som sjunger lite sexigt. Den här frisyren också, det är slickat här. Och sen så har man tuperat bak håret. Det tror jag att jag skulle vara skitvacker. Jättefint. Jag tror det. Jag tycker kul att det är ganska, vänta kolla, det är så här väldigt låg stämning. Ja. Alltså så att de rör sig inte så fort, de går typ runt så här. Det här kanske är så här om utbrändhet hos kvinnor. Det är för att de mår piss. Ja, men, ja, det är klart. Kolla, ingen rör sig fort. Nej, ingen energi. Nej, det här, vet du, det här är som att de, har de repar just nu. Ja, genrep. Det är du när du träffar killar. Rakt av. Who's gonna be the lucky man in the middle? Det är ett obegripligt dåligt. Det är jag säger så. Vad händer nu då? Pyro! Ingenting. Nej, det var så här lite. En liten, liten eld. Skrik. We are like fire. We are like fire! Kärlek, respekt och glamour är Günthers ledord. Jag sa att det var Günther! Glamour? Aldrig hört något. Det här måste ha varit innan jag är född, 1993. Nej, men jag tror att det... Nej, det kan inte vara på 93. Det måste vara, det här måste vara innan 93. Är du galet? Günther kom ju för fan när vi... Alltså typ 99, 2000. Günther slog igenom typ... När jag gick högstadiet, förlåt. Men det här blev ju aldrig någon hit då, för vi har ju aldrig hört den här. Den här absolut inte. Att den här ens fick lämna liksom studion. Tror du det här studion. Var på hans nedgång eller innan han slog? Nej, då? Jag tror dock att det här var typ kanske någon slags desperat försök att hålla sig aktuell. Typ. Det här var inget som man behöver kolla på igen, nej. Tyvärr. Men bra gjort av dem som medverkade. Det här skulle aldrig ske idag. Det jo. Nej men så oväntat att det här hade kunnat vara idag. Nej. Så du tycker att folk är välklädda och har kavaj när de står på melodin? Nej, men de har inte på sig liksom hula, kjol och oborstade lockar. Oväntad skalan mellan 1-10 så ger vi den en... 6. 10. Folk är olika. Julia, vilken av de här låtarna var mest oväntad? Jag! Alltså, det är så typiskt det. Du frågar alltid ställ Julia en fråga. Och sen så bara... Jag personligen! Jag tycker tjuvarnas låt. För att det var så jävla oväntat bra. Oväntat bra sångröst. Jag blev liksom förälskad i scenografin. Men texten. Jag fick också en chock av Günther. Det var otroligt ogenomtänkt. Mm. Jag kan känna att låtarna 60, 70, 80. Det kändes som är att det är genomgående kvalitet. Ja. Jag vill ha mer oväntade. Jag vill ha mer gubben i lådan känsla. Jag håller helt med det. Jag vill ha mer oväntat. Ja. Du vet, våga stå på scenen själv med en riktigt bra låt. Och då pratar jag... Jag vill bli golvad och jag vill hoppa högt i sånt. Ja. Hellre konstigt än... Slätstrukat. Unik åsikt. Jag heter Julia och det handlar om oss. Ja, tack så mycket. I slutändan. Tack för att ni tittar. Mwah! Mwah! Tack så mycket!